Jag tror nog att närvaro är en bristvaro. Det här, jag har haft tur nu som ändå har hittat så här mycket, men det här, nu ska man söka och vara väldigt aktiv för att hitta närvårdare. Det är semestertider och inom äldrevården har man svårt att få tag på utbildade vikarier. På Pedersheim i Bennes är läget under kontroll, men konkurrensen om vikarierna är hård. Speciellt svårt är det att få tag på korttidsvikarier. Ja, man ska nog vara väldigt aktiv och man ska vara ut väldigt tidigt. Som redan i slutet på förra året så har jag börjat fråga om de vill komma till Pedersheim. Är det hård konkurrens mellan de här olika vårdhemmen? Ja, det är väldigt hård konkurrens. Ja, alla vill ha dem. Ja. Så du tycker att det finns ett underskott av utbildad personal? Eller? Ja, alltså det utbildas ju många, men det är ju, det är ett sjukhus och det är många geriatriska avdelningar, det är många boenden och hemservice som alla vill ju ha närvårdare. Hälsovårdare, sjukvårdare och närvårdare är alla eftertraktade på arbetsmarknaden. Även om det varje år utexamineras ny behörig personal blir underskottet av kompetent personal mer och mer påtagligt.